Oron för kronprinsessan Victorias äktenskap, året som de har haft. Brittiska tidningar publicerar uppgifter om att det finns svårigheter i kronprinsessan Victorias äktenskap. Nu blir det bobbypoliser, röda dubbeldäckare och fish and chips för kronprinsessan Victoria och prins Daniel. Vår blivande drottning och hennes make är i London för ett snabbt statsbesök i Storbritannien och för att träffa prins William och hertiginnan Kate, som nu också är prinsessan av Wales. Skriverier om kronprinsessan Victoria i brittisk press. Det här är självfallet något som också uppmärksammas i England. Det är inte varje dag svenska kungligheter åker kommer till öarna. Och det är ännu mer sällsynt att utländska gäster bjuds inte för att titta på Royal Variety Performance på plats i Royal Albert Hall. Det är en gala som direktsänds i brittisk TV och lockar miljoner tittare varje år. Cher är huvudartist på årets upplaga, men programmet är stort och blandat. Så här skriver Daily Mail om saken. När svenska kronprinsessan Victoria och hennes make prins Daniel följer med William och Kate till Albert Hall imorgon för Royal Variety Performance, så kommer de nog inte att känna igen alla numer. Men de kommer ändå utan tvekan att få sig ett gott skratt, och det kan de behöva efter året som de har haft. Daily Mail refererar till en av årets stora kungliga nyheter. Skilsmässoryktena och den kraftfulla dementin från Victoria och Daniel. Envisa rykten om äktenskapet med prins Daniel. Det var en nyhet som nådde långt utanför Sveriges gränser. Även om det inte finns någon grund för detta, så har envisa rykten påstått att prinsens och kronprinsessans 13 år långa äktenskap drabbats av något slags svårigheter, till den grad att prins Daniel i augusti kände sig manad att delta i en tv-intervju för att avfärda skvallret som illvilligt nonsens, skriver Daily Mail. Tidningen refererar givetvis till när Daniel släppte in Carina Bergfeldt till Haga för en lång intervju. Vi har ju sagt att vi inte ska kommentera det där mer utan att vi stängde den där dörren. Det där var en elak, falsk ryktesspridning som vi upplevde fick stora konsekvenser. Många vänner från hela Sverige och även utomlands hörde av sig och det nådde någon slags nivå så vi kände att det här kan vi inte acceptera, sa Daniel då.